Är ni med, barn? Aj, aj, kapten! Jag hör er inte. Aj, aj, kapten! Oh! Vem bor i en ananas djupt i blå? Svamp och fika! På rösa som spelar som på? Svamp och fika! Jag varnade kompisens, finns det en risk? Svamp och fika! Vad får dig att gapa precis som en fisk? Svamp och fika! Redo? Svamp och fika! Svamp och fika! Svampbob fyrkant.